Vi sitter alltså i Volvos största dumper, A60H, som ännu inte har kommit ut på marknaden kan man säga. Den är fortfarande under utveckling. Den lastar 55 ton, just nu har vi 47 ton på flaket. Och hela ekipaget fullastad väger 98 ton. Så man förstår att det är en del vikt som den kan släpa på. Ändå tycker jag att den är otroligt komfortabel och ganska tyst. Ja, de säger att den ska göra 55 km i timmen. Nu vet jag inte om det är med lass eller tom eller... Vi provar. Jag vet inte om den här rakan är tillräckligt lång, men... Ja, vi är i alla fall uppe i 50 här nästan. Men nu måste vi nog släppa på gasen lite här, för annars vet jag fan hur det går. Ja, skyll inte på mig om fanskapet börjar rulla bakåt nu. Jag håller gasen. Nej! Titta, titta, den stannar ju. Men vad ska vi göra här framme då? Bromsa eller? Nej, fan, det är bara att köra här. Bara håll rak kurs. Det är en jävla tur. Vem vill rulla bakåt här med 48 ton på flaket? Lite broms på här tror jag vi behöver ha. Ja, det gick ju fint det där. All right, nu ska vi titta på motorn tänkte vi. Och den, normalt sett så sitter ju den här nere om man tittar på en vanlig bil, men den sitter ju här uppe. Ja, det är ju som gjort för att en mekaniker lätt ska komma åt det här. Vilken var det nu då? Där. Allting som är orange ska man ta i och kliva på. Här har vi den. Vi fäller upp motorhuven. Det sitter ju en sexcylindrig Volvo-motor den här på 673 hästkrafter. Det är ju sesam, öppna dig! Jonas i valfiskens buk har ni väl hört talas om. Allting är ju oerhört lättåtkomligt. Alla filter sitter här fram och oljesticka rubbet. Ja, man kan nästan kliva ner bredvid motorn här om man skulle vilja. Jag vill inte det.